Ja, god afton och eller god förmiddag ska jag väl säga. Jag tänkte göra en liten videoblogg. Just nu befinner sig jag och min bror på riktig klassisk mark här i Värmland. Vi står nämligen utanför Segmons Folkets hus. Det var ju här Sven Ingvars gjorde sin allra första spelning 1956. Det var ju faktiskt där borta. Och här som han gjorde den första spelningen. Och den ägde rum den 30 april 1956. Så det känns... Man kan riktigt känna historiens vindslag när man går runt här i parken och tittar. Det lite roliga faktiskt med den här första spelningen var att sångaren Sven-Erik Magnusson var även en mycket duktig lovande bandyspelare i Slottsbrons IF. Och när de skulle spela pojkera så fattades det en viss herr Magnusson, varpå trumslagaren Sven Svärd fick ta en taxi till bandyplan i Slottsbron för att hämta den där lille ynglingen som då var 13 år fyllda. Sanningen är också den att den där taxiresan som Sven fick göra, den var dyrare än själva gaget Sven Ingvars fick. Ja, resten är ju historia. Det känns ju fantastiskt att få vara här på denna plats. Och där i paviljongen på en av dörrarna så har faktiskt Sven Ingvars 1956 skrivit sina autografer. Och Ingvar Carlsson, han uttryckte det så här att han skulle gärna vilja ha den där dörren. Vi kan få en annan dörr av mig istället. Ja, så kan man ju också tolka det. Men fantastiskt kul att vara här. Nu ska vi nämligen åka vidare och åka till den plats där Ingvar kommer ifrån. Det heter Liljedal. Ja. Och där ska vi sätta oss ner och ta en kopp kaffe och äta lite sen frukost. Och sen ska vi fortsätta till Säffle för att där heja på vårt älskade fotbollslag, som är laget i våra hjärtan, IFK Ölme, som har bortamatch mot SK Sifälla. Så ha det nu så jättegött och sköt om er och... Jag vet, vi kanske ses i Liljedal. Ja, ha det nu så jättegött. Hej då! Börja om från början. Fröken Fräken.